en fantastisk tovare. Huvudlaget är bestämt och det blir öppet huvudlaget, öppet huvudlaget ute på svensk mark. Favoriten Iceland Falls från ett innerspår. Man kan köpa silvra, orange, hästägaren rätt, öppnar kvickt och tar an täten. Två betting paces som ser väldigt blandad ut före loppet, ner i rygg på ledaren. Sedan som tredje nummer fem Racing Brodda på väg att avlösas av sex Black Flash Bar. Och inget tempo alls. Iceland Falls åker spetsstrida på två stycken steg och det går fortsatt inte fort och kan glida fram utvänt ledaren. Alexander Gotcherov är nummer sex Black Flash Bar. Och det här gör ju det hela intressant. Favoriterna tidigt framme där i täten och då är frågan vad som kommer att hända med farten. Första halvvarvet efter kilometertiden 1.12 och det känns som det är på väg att utvecklas till redan av promenaden. Ja, jag vet inte om det var 2140 meter men förhållas till ett sprinterlopp och kanske bara ett varv för Sander Gotcherov och han snabbast på utsidan och inte driva upp tempot och avancera någon. Så tror de kommer bli nedsläppta så loppet eller måste bli fortsatt väldigt långsamt. Iceland Falls alldeles fantastisk i Sweden Cup under elitloppshelgen. Däremot med en facit från täten som är inte det bästa. Fyra segrar men också nio förluster. Ja, men hon är bättre. Hon får ligga på rullen men som loppet gestaltat sig. Direkt ledning, inget tempo, 13 och 1. Fortsatt fin ute fram i täten. Ute nu på slutrundan med sex Black Flash Bar som gör första starten i Alexander Gotcherovs regi. Första starten sedan den 10 april och det är ju så frågande till statusen och formen. Nu lämnar Flemming Jensen fjärde ut över 10 in i Mini Mini Mo. Haka på det bakom gör Marcus B. Svedberg tillsammans med 11 Barbro Kronos. Flera längre fram till tätugon där heter Iceland Falls anför före 6 Black Flash Bar. 10 in i Mini Mini Mo framme som fjärde femte. 11 Barbro Kronos som 2 i tredje spår. 3 i tredje spår över 8 Digital Class. Vad tror du? Jag tror att Alexander Gotcherov och kraftigt får nummer 6 Black Flash Bar och stort högre. Kolla så hon ser ut. Hon får kul, kan ingenting. Det är speeduppgörs som väntar. Bakom det du går två betting pacers som har fått fritt framför Björn Goop sedan som fjärde nummer 5 Racing Brodda. Ett upploppet ett Iceland Falls leder. Utvändigt finns nummer 6 Black Flash Bar som rör sig som en blick skopplad grepp på ledaren. Mitt på upploppet nummer 6 Black Flash Bar med övertag har tagit över från nummer 1 Iceland Falls. Det här är en kamp. Det är verkligen inte vunnit på länge. Vi ska veta mot de allra bästa. Mot världseliten tog sig till lopp utfört ledaren så vinner hon mycket säkert. Jag är imponerad av den här hästen och gör sig så elegant. Hon såg ut som en dröm i uppvärmningen och i loppet. Ja, så levererar hon en toppinsats. Trots att hon fick en tyngre löpning än med ett Iceland Falls så vinner hon på ett övertygande vis. Ah, jösses. Och man älskar de här storna som är sådär bra, som är oen position, tål att göra tuffa jobb. De är liksom, alltså Iceland Falls gjorde ju det här i Sweden Cup. Hon var ju toppad till Sweden Cup och gjorde det fantastiskt bra i två lopp samma dag då mot grabbarna. Det är klart att inte hon ska ha toppform fortsatt, även om hon är bra. Jag menar att det är en formfråga? Ja, men lite grann så. Men alltså den här Black Flash var otroligt häftigt intryck. Jag ska ju bara, vi får frågor om det ibland. Alexander Gotcherov, han sparkar med högerbenet på första kurvan. Vad är det som... Det är inte så snyggt så, men det är ju för att dra ur tussarna i öronen. Man har ju ett snöre som går ner till fotsteget där, till hans ben. Och då tar han, istället för att släppa tömmarna, för att dra med handen, så gör han det med foten, med benet. Vi lyssnar med Magnus Ljusa som körde favoriten. Vad säger Magnus Ljus om favoriten i V75-3? Nej, men jag tyckte hon kändes bra. Hon gjorde väl ett bra lopp. Jag vet inte på segertiden, men nej, jag tyckte hon. Hon gjorde det hon kunde, men hon var en som var bättre helt enkelt. Tack! Tack! Och jag tror man kommer säga det även när man har analyserat det här lite mer. Så var det nog svårt att komma runt att vinnaren var fantastisk. What do you say about this filly, Alessandro? I'm so happy because win, easy win, and all the races outside was good. Congrats to Miri, this guy. The groom? Yes, the groom, the trainer, everything for her. Okay. I'm Miri, champion. Ah,
entirely. What can you believe in the future, Alessandro, with this one? It's the most important race for us in this summer is in the middle of August in Solvalla. Yeah, exactly. European Championships for fillies, right? Maybe one or two races before. But okay. I don't know. My wife decided. Okay, your wife? Yeah, my wife and our friend in Sweden. You and we also. What happened with the favorite Dragon's Bar? He braked behind the car. Yes, because touching the in the knee. Okay. This is a problem today. Okay. I see. First time. Yeah, okay. What is your opinion, Alessandro, about Swedish horse racing? Yes, the best in the world. Why? As everything is perfect. Everything. This is. Congratulations. Thank you.